Då går vi vidare och nu har det blivit dags för Karin Eriksson som är stor e-tvinning-entusiast. Hon har som lärare tidigare också jobbat med e-tvinning och haft egna Erasmus Plus-projekt. Idag är hon här i egenskap av handläggare för Nordplus Junior. Och hon ska tala om trygghet och säkerhet på nätet i ett Nordplus-projekt. Ett minst sagt högaktuellt ämne. Så med oss från Visby så har vi, hoppas jag alldeles strax, Karin Eriksson på länk. Jag lämnar över ordet till dig. Ja, men hej, jag är väldigt glad att vara här från Visby nu. Och jag ska berätta om ett Nordplus juniorprojekt som handlar om säkerhet och välbefinnande. Men först lite kort om Nordplus. Nordplus är ett utbildningsprogram som är finansierat av Nordiska ministerrådet. Det finns 5 olika typer av Nordplus-program. Och det är från hela skolsystemet, ända från förskola, grundskola, gymnasium. Och så finns det program för högre utbildning och vuxenutbildning också. Jag kan byta bild. Ja, det här projektet jag ska berätta om nu heter DigiHygiene and DigiMedia for Students' Wellbeing. Och det här är ju ett väldigt aktuellt område som det här projektet har jobbat med. Det är ett klassutbyte och det här är ett ettårigt projekt. Inom Nordplus så kan man söka 1, 2 eller 3-åriga projekt. Och just klassutbyte är vår allra vanligaste aktivitet. Sen finns det också andra aktiviteter, till exempel lärarutbyten. Du kan jobba med projekt- och nätverksaktiviteter. Men de här har alltså jobbat med ett klassutbyte och då har de kunnat resa en hel klass faktiskt. De har rest till sin koordinator som håller till i Estland. Och tillsammans med några lärare då, så har de bott i värdfamiljer och med allt vad det innebär. Jag har ju själv drivit projekt och jag vet ju hur mycket det ger för elever att åka på de här utbytena. Det är ju fantastiskt. De växer som personer och de får ju vara med om mycket, mycket saker. Och man får ju faktiskt vänner för livet. Men det är ju så, så mycket mer än det. Och det är viktigt för hela, alltså hålla samman oss i de här olika regionerna och lära av varandra. De hade alltså 2 mobiliteter eller resor i det här projektet. Och på den första, då jobbade de väldigt mycket med säkerhet på nätet och hur man beter sig på nätet. Och naturligtvis även utanför nätet. För nätet, du ska ju bete dig likadant på nätet såklart som utanför nätet. De hade fantastiskt bra workshop, tycker jag, som jag kunde läsa om i rapporten, där de fick träna på olika roller och olika händelser som kan uppstå på nätet. Man får träna liksom och vara med både som den som utsätter andra och själv bli utsatt för till exempel nätmobbing eller för obehagliga händelser på nätet. Och genom det här rollspelet så kan man ju verkligen ha testat och vet att hur man kan hantera situationen. Det är nästan som att man gör en brandövning. Du gör övningar på olika fiktiva händelser på nätet. För de flesta har faktiskt varit med om obehagliga saker på nätet. Det gäller ju liksom att använda nätet på ett bra sätt. Att fokusera på de bra sidorna. Alltså, känna till risker och hot på nätet är väldigt viktigt. De här eleverna var ju bara 12-13 år när de åkte på den här mobiliteten och jobbade med det här tillsammans. Och det är ju bra, tycker jag också, att se hur det funkar i olika länder. Så det är många bra aspekter på det här projektet. De jobbade också mycket med säkerhet och lösenord, vilket är en jätteviktig fråga. Jag har ju själv som sett som lärare när elever har hamnat i tråkighet genom att de har kanske berättat lösenord för en klasskamrat och så har de hänt väldigt tråkiga saker. Och sen pratar de ju om
tvåfaktorsinlogg såklart och hur de vanligaste lösenorden som man ska undvika. Sociala medier är ju jätteintressant just nu och det lyfter de ju verkligen i det här projektet. Ni ser här en liten rundel med olika sociala medier och det är ju faktiskt de som jag själv använder eller har använt. Mycket, det är väldigt viktigt att lyfta det här med ungdomarna och det gjorde de ju för det är ju väldigt mycket desinformation på, och vinklingar på de sociala medierna och det är viktigt att ungdomarna blir medvetna om det. För det man lägger ut är ju verkligen bara toppen på isberget så att säga. Du vinklar ju med olika filter. Ja, man kan verkligen tro ibland att alla lever ett sånt fantastiskt lyckligt liv och allt är tipptopp. Men bakom den där, det är inte alls så. Utan att man medvetgör ungdomarna om det. Eftersom många just nu kanske mår dåligt för man jämför sig med andra. Så det lyfter projektet. Och sen den här vikten av att med sprida falsk information, att dela vidare och så. Och att, vad man skriver också. Det här, jag sa ju bara sanningen, väldigt vanligt. Men ja, det är ju, kan man ju verkligen diskutera. Dels vad sanning är och vad man säger. Mobilberoende diskuterar de också. Det är ju ganska vanligt att folk blir mobilberoende och att de gör medvetna om riskerna med användning av mobil. Och, ja, jag går vidare på nästa. Digitalt avtryck. Man ser ju det här lilla barnet här som redan har satt sitt digitala avtryck. Det här är ju en etisk fråga och det lyfter de mycket i projektet. Vad man delar, till vem man delar. Och i vilka olika forum man delar saker. Att man verkligen tänker på sitt och andras digitala avtryck på nätet. Det här är ju en jätteviktig fråga. Och det kan ju också se olika ut i olika länder. Därför är det ju bra att ta in de olika aspekterna när man åker på sådana här mobiliteter. Och diskutera de frågorna. Den andra mobiliteten. Det här var ju mitt under covid och det här projektet fick ställa om sin andra mobilitet till en digital mobilitet. Och vi inom Nordplus har ju gjort så att vi har tillåtit att projekt efter överenskommelse med oss kan ställa om till digitala mobiliteter. Och den här blev väldigt lyckad skrev de i sin rapport för att de hade en bra plattform och det är ju väldigt viktigt. De jobbade med Teams. Men du kan ju välja såklart andra plattformar som Zoom, Google Meet eller eTwinning till exempel och jobba via. Så att det är ju viktigt att ha en väldigt bra digital plattform. Och sen jobbade de med utveckling av, alltså de fick lära sig nya appar och jobbade kreativt med olika digitala verktyg. De skrev till exempel böcker tillsammans online. De gjorde frågesporter, kahooter online och det var väldigt lyckat i alla fall. Mm. Jag tycker den här bilden från myndigheten från samhällsberedskap och ja, den här bilden är väldigt intressant i alla fall. Ni ser länken där nere var den kommer ifrån. Och man ser ju att det här projektet är väldigt väldigt rätt ute för att informationssäkerheten och digitaliseringen går ju inte riktigt i takt. Digitaliseringen går ju så fort just nu. Men informationssäkerheten kanske inte alltid, den följer ju inte med. Och att jobba med ungdomar tidigt med deras beteende är ju avgörande för att de ska få ett välmående och bra och tryggt liv på nätet. Och det gjorde verkligen det här projektet. Tekniken är ju också en viktig fråga såklart. Men beteendet är ju också väldigt viktigt och det lyfter de ju med stor framgång i det här projektet. Nordplus eTwinning vill jag säga några ord om. Min egna resa började faktiskt på eTwinning när jag jobbade med internationalisering och jag tycker det är en fantastisk plattform.
Många av våra Nordplus-projekt använder eTwinning också som plattform. Och jag har tittat runt lite och ser väldigt fin, en del väldigt fina TwinSpace där man kan, ja, där man kan se deras resultat av projektet och så. Så att, och det är ju också väldigt bra för många av våra projektägare hittar ju samarbetspartner på eTwinning. Den här bilden är våra tre starka ord inom Nordplus. Nordplus ska vara enkelt, det ska vara nära och det ska vara hållbart. Det är viktiga ord för oss på Nordplus. Vi jobbar ju i närområdet, nära varandra och det ska vara enkelt att ansöka och enkelt att ha kontakt med oss också inom Nordplus-teamet. Och vi jobbar mycket med hållbarhetsfrågor. Faktiskt just nu inom det är vårat highlight just nu inom Nordplus. På den här bilden ser man barn på sin allra allra första skoldag i ett av våra programländer Grönland. Och man hoppas ju verkligen att de kommer att få en bra skolgång med intressanta möten. Kan ta nästa. Om ni nu blir sugna på att ansöka, jag hoppas verkligen det. Vi har ju mycket medel just nu. Och, ja, så jag tycker ni ska kolla in på den här sidan, nordplusjuniorutbyte.se eller vår internationella sida nordplusonline.org. Och ansökan öppnar redan 1 november, men den stänger 1 februari. Så då har man ganska gott om tid på sig att söka till ett Nordplus-projekt. Kontakt, om man jobbar inom förskolan så vill jag också bara pusha för det här eventet. Man kan åka till Köpenhamn 16-18 maj och ansöka och vara med på ett sånt här kontaktseminarium. Som kommer att vara där man har chans att träffa andra som är intresserade av att driva projekt inom Nordplus. Och jag vill avsluta med vår vision för 2030. Det är att Norden ska bli, eller den här visionen är egentligen satt av statsministrarna, de nordiska statsministrarna 2019. Och jag tycker det är en väldigt fin vision att Norden ska bli världens mest hållbara och integrerade region. Och jag gillar verkligen den här stora visionen. Och skolsamarbeten kan verkligen gynna den här visionen. Sök pengar från Nordplus för samarbetsprojekt. Vi har mycket pengar att fördela just nu och vi finns här för er på Nordplus. Så kontakta oss gärna om ni vill ha mera hjälp. Det är lätt att hitta information och alltså att ni skriver ett mejl till oss bara. Så finns vi här för er. Och vi hoppas verkligen att ni blir sugna att jobba med någon typ av internationellt samarbete. eTwinning, Nordplus, Erasmus Plus eller Atlas kanske. Så med de orden så vill jag säga tack och hej. Tack så mycket Karin Eriksson. Du pratade mycket om trygghet och det är bra för er där ute att känna till att eTwinning är en trygg plattform. All skolpersonal som registrerar sig på eTwinning verifieras av oss och det är ni som pedagoger som styr vad som är synligt. Utgångspunkten är att TwinSpace är en sluten plattform, men det går att göra vissa saker offentliga om man till exempel vill visa upp sitt program för resten av världen på skolans hemsida till exempel. Under pandemin har vi också sett att många Erasmus-projekt som inte har kunnat genomföra sina mobiliteter har dokumenterat och gjort aktiviteter på eTwinning. Det är också väldigt kul och i en väldigt oviss tid så ser vi att eTwinning funkar väldigt bra som en utgångspunkt i internationella samarbeten.